Minecraft Let's Play del 5. Hej och välkomna till en ny video av Minecraft Let's Play. Nu är musiken osynkad. Det kör vi fort. Så idag, hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska jag spela Minecraft. Jag varnar redan nu att det kan vara massa grönt här. Inte grönt. Så, ja. Men vi kan börja med episod... Ja, vad är vi nu? 5? Vi är på episod 5 nu, va? Så vi kan börja med att läsa ut all iron. Vi kan göra en iron helmet som vi inte gjorde sist. Så, nu är vi fullt utrustad med det vi behöver. Men vi har dock fortfarande mycket iron. Och nu ska vi då lägga ner alla våra viktiga saker i lådorna. Så vi kan börja med att lägga ner lite saker som vi inte behöver här i. Så som... Ja, saker som vi faktiskt inte behöver. Rutten fläsk ska alltid vara där. Så kan jag börja med att lägga ner allt som jag alltid gör. Och ska vi börja med att välja ut det som ska vara med. Så den ska vara med. Den ska vara med. Den kan vara med. Får göra en ny sån nu. Så jag ska ta lite sånt där och lite sånt där. Gör vi ett nytt svärd utav... järn. Då ska vi snabbt göra en järnhacka. Iron pickaxe på engelska. Så det ska nog räcka, tror jag. Så jag tror att jag bara behöver lite mat nu. Så där behöver jag nog lite mat bara. Så, tar vi 5 såna. Och en sån. Och så, sådär. Då kan vi börja med att... Vi kan ju faktiskt göra så här att vi tar med oss en yxa också. Eftersom att det kan vara så att vi behöver lite trä. Jag tänker faktiskt gå in i, ska man säga, djungeln nu för att se om vi kan hitta ett tempel. Jag har 3 facklor, vi kan ta några på vägen. Vi behöver egentligen så många. Vi behöver egentligen inte så många här. Det är mer viktigt att vi har det i djungeln ifall du skulle liksom gå vilse och sånt. Så vi kan ju typ gå ner här. Här kan vi nog gå ner. Kanske mikrofonen lite för nära munnen, men strunt i det. Det är inte så jätteviktigt just nu, för ni hör kanske lite dåligt av mig ändå. Nu kan vi bara ta det här. Sen kan vi också göra en ny farm. Det här uppdraget, den här videon. För förra videon var lite seg, eller lite långsam, ja. Så sorry, lite långsam. Nej, lite kort menar jag. Herregud, jag är full här. Och snart är jag. Jag ska bara gilla så jag är snart full. Men i alla fall. Min föreslag var i söndags förra veckan. Om ni kollar på den här videon. Den 6 november. Jag kommer göra en video som hamnar upp den dagen också. Om Call of Duty Infinity Warfare, som ni säkert har märkt. Så det här har ni redan märkt säkerligen vid den tidpunkten. Om det då händer, det kanske inte sen där, men det ska hända förhoppningsvis, om jag inte glömmer det eller om jag faktiskt inte kan. Det beror på. Vi kan ju börja med att kolla vad som finns här uppe. Det är lite hemlighet här uppe ibland, så vi ska se vad som finns. Där är det ingenting. Vi ska se, här är ju typ en annan form av djungel, fast med barkträd typ. Så vi kan gå in här nere. Vi går ner och se vad som finns. Hittar vi kol först, så är det. Yay. Alltså egentligen behöver vi inte så mycket kol egentligen just nu, så vi kan ju ta det sen. Just nu spelar jag in med Expert Broadcaster. Det är för Nvidia Shield, eller vad heter det? Nvidia Shadow Play vill inte funka, så... Vi kan ju börja med att skaffa lite mat. Det är ganska lite mat. Ska vi ta en kyckling? De är fjärde oss, så vi kan göra... pila med. Sen är det bra. Och så blir det natt med en gång. Herregud. Det gick fort. Vad var det? Det ser ut som iron först. Det är roligt att det blir natt först. Det är det första som händer, det är natt. Men då vilar vi snabbt. Vi kan faktiskt använda sheets till att ändra tiden upp, men... Det är egentligen fusk, så jag tycker att vi borde vara lite mera
satsade jag och sa och inte använde fusk. Nu får vi verkligen springa, nu ser jag snart ingenting. Är det något jag inte såg innan? Jo då, det har jag nog sett innan. Det måste jag ut. Nu blir det extremt mörkt. Alltså den här shadern är det alltid alltså skitmörkt. Natten, vilket jag faktiskt förstår, alltså det ska ju vara mörkt på natten liksom. Men liksom det är lite otroligt mörkt. Liksom inget ljus överhuvudtaget om du inte har facklar med dig. Nu kan vi snabbt ta oss ut här bara. Ska vi se. Jag är fullt redo att gå ut i... Vad fan ska jag gå? Ditåt. Där djungeln. Så vi kan ju börja med att gå till djungeln här borta. Åh, nu är jag hungrig. Ska vi gå tillbaka till lite extra mat kanske? Nu gör jag gärna att ta upp hälften liksom. Vi börjar med att ta... Egentligen ska jag inte lämna dörren upp på sömmen. Börja med att ta... Sådär. Va? Hur kan han hamna där borta? Lol. För den ska vara där. Aha. Så. Dubbelsfär. Man kan faktiskt inte använda båda. Så du använder egentligen... Det var ju konstigt. Du använder faktiskt den till vänster egentligen. Men nej, det gör du inte. Fan vad du är. Så vi kan börja med att hålla så här. Så kan du direkt switcha ifall du behöver mina eller något. Men nu ska vi egentligen hålla så här. För nu ska vi gå ut i skogen. Ska se om vi hoppar. Pass att vi kan hitta en sån här djungeltempel. Men det gjorde vi inte utan att hitta en grotta. Och det tycker jag är kul. Grottor är alltid... Inte om det händer. Byt. Nu har vi extremt mycket skydd liksom. Där dog han. Dör han av fall eller eld? För det är fall det måste vara. Så droppar han oftast pilbåge. Fan vad han kastar. Fan vad du skjuter alltså. Hallå. Du är mitt ute i liksom solen. Jag springer härifrån. Liksom ingen idé att hålla på och plåka med dem. Nej, jag missade. Jag kan gå ner här och kolla. Vad det schysst liksom. Man vet aldrig vad man hittar liksom. Men nu lägger jag ju facklar här, men det är en enväg. Det är liksom... Det är bara rakt igenom tunneln. Det är liksom ingenting som går djupare sådär, så jag lägger inte ut en fackla. Gick här inåt här också. Och här var det mycket mer. Se vad de har här inne. Nu går det djupare. Det var ju samma. Det är samma som var på innan. Roll. Se om det går djupare in till vänster här eller rakt framåt här alltså. Sen finns det här borta. Nej, gör det nog inte. Här är i alla fall en sjö. Skulle du kunna bygga en båtam typ? Nu är grejen att utforska djungeln så. Sen ska jag bara byta till sfärar. Det var väldigt lönt. Till och med behövde jag bara för att kunna komma upp. Men ja. Komma upp en orn. Ska vi se. Vi kan, om vi klättrar upp i ett träd kanske. Nej, jag kommer nog inte upp där. Får se om vi kan komma upp då. Om vi försöker stå oss upp i det här trädet då. Se om vi kan kolla ut lite grann. Nej, jag kommer nog bara ramla ner där. Så det är sådär. I och för sig. Om det går dit kanske. Det går det tror. Kan jag nog... Nej, skit i det. Gå inte upp dit till någon. Ska vi se. Åh, shit, jag är redan hungrig. Shit, jag snabbt man blir hungrig på detta spelet. Alltså. Har jag på normal eller? Jag har på easy. Ska ha achievements. Oj. Så har vi mer för achievements vi kan göra. Jag har diamonds. Jag behöver diamonds. Jag behöver on a rail. Ja, det här... En kilometer från var du startade...
Du måste alltså en kilometer från det blocket du satt ute på. Sätter du ute på block på typ ett block vid ett hus, så måste du alltså en kilometer från det blocket. Inte, du kan liksom inte komma åka runt blocket, du måste från det blocket med en kilometer. Så måste alltså bygga en kilometer och sånt rakt framåt. Ni kan hoppa upp, ni kan åka ner, bara du kommer en kilometer från tornet, från det tror jag. Tror du kan vara en kilometer därifrån, men vi får se. Kan vi göra sen. Men nu kan vi se om vi hittar diamonds samtidigt. För jag hittar ju diamonds och här liksom, då blir ju automatiskt som jag hittar ett sånt djungeltempel. Då kanske jag hittar diamonds, så då kanske det funkar så. Nu går jag ut ur djungeln, lol. Jag ska se om man kan klättra upp ett träd först. Kanske klättra upp ett träd här någonstans. Jag försöker hoppa lite där. Oh, om vi kan göra så här typ. Se, vi kan titta över så här. Okej, vi leker apa. Vi hoppar från träd till träd. Jag brukar oftast göra det, man kan att hoppa från träd till träd typ. Okej, ska vi fega oss eller ska vi bara... Ooh, nice. Klarar det. Nej, ooh, bra, jag klarar det. Se, var kan jag komma nu? Jag kan komma dit och hoppa dit. Hoppa dit. Man kan... Oh, inte bra. Kommer ner på marken, lol. Men alltså djungel är ju skitsvårt att hitta, så måste jag säga. Alltså, det kan ta liksom lång tid att göra det. Men om djungeln är väldigt liten kan det vara lättare, men nu ser det här ut som en väldigt stor djungel, så det kommer nog vara ganska svårt. Oh, en grotta. Ska se vad som finns. Oh, ska du lava? Nice. Fan. Det var. Det gör faktiskt så att vi faktiskt lägger en fackla här. Och hoppas jag kommer ihåg det. Så om jag ser den facklan igen i den här djungeln, så jag kommer ihåg att just det här är lava, ska jag plocka upp sen. Jag ska försöka göra en spann, eller hämta en spann, för jag har ju en spann hemma. Ska vi se om jag kan ta hand om det sen, för jag vill inte tillbaka för att komma hit igen, för det blir natt och det är inte lönt. Jag ska utforska som in i helvete av det här. Hittar jag inte hem nog, då kan jag ju vara lite körd, men inte fullkörd. Jag kan ju fortfarande göra en ny sån här säng för att sova. Jag behöver liksom bara får. Vet du vad? För säkerhets skull så tar vi ner två här. För säkerhets skull. Bara för att lätt kunna sova. Skulle jag typ få skiten gå åt helvete liksom, då vet jag, just det, så kan jag göra. Jag behöver ha varit där, men det har jag nog inte. Vad fan? Sluta nu för fan. Upp med dig nu då. Vi ska se om jag hittar någonting överhuvudtaget. Kanske inte hittar något. Alltså jag verkligen... Oh, mina ögon svider. Jag har inte glömt solglasögonen. Solglasögon är bra grej att använda när du spelar, alltså, på riktigt. Det är ingen skoj, ingen skämt, alltså. Använd solglasögon när du spelar. Det skyddar ögonen extremt. Det är när du spelar jättelänge, irriterar i ögonen ju. Du ska ha det nedsläckt, hela rummet nedsläckt. Det skyddar ögonen mer. För då ska du ha solglasögon på och då funkar det jättebra. Att mammor har på sig, ja, men har du tänd när du spelar skör i ögonen? Nej, det är helt tvärt emot. Och har du tänt och har du dubbelljus och då skadar ögonen mer. Nu ska alltid ha det mörkt. För då koncentrerar du bara på en. Nu ser du till exempel, nu har jag en lampa igång här för att kunna se tangentbordet. Och då liksom, då ser du ju liksom inte var fan du gör liksom. Om du har typ lampa, om du liksom inte har en lampa på, så ser du inte vad du gör. Men det är viktigt att du har en lampa av så att du liksom har kvar dina ögon liksom. Alltså du tappar inte dem. Det är bättre om du har lampa avsläckt, för då skadar inte ögonen lika mycket, för då blir det inte lika mycket ljust. För det är det föräldrarna inte förstår, att det är ljuset som skadar ögonen, inte skärmarna. Och jag var nära på att ramla av där, lol. Så där, va? Jag är tillbaka till mitt hem igen, lol. Ja, jag måste gå in i djungeln, alltså på riktigt, jag måste hitta någonting. Jag kan liksom inte bara, hur kommer jag dit då? Lol. Ta de här då.
mitt ute i ingenstans. Varför bär jag på detta? Vad är mina saker som ett svärd och så? Sådär. Ja, ja, bä. Bär vid lamm. Jag behöver ett namn till dig också. Det här känns som en ny. Det här känns som en ny. Det är det nog. Ska se. Jag känner knappt igen mig. Det vet jag faktiskt inte känner igen mig. Här har jag aldrig varit. Jag bara snabb... kollar. Ska vi vara lite tuffa nu och leta mer? Nu när jag hittar mer. Så vi gör så här, antingen diamond eller djungeltempel. Vi måste hitta diamond i det här uppdraget. Jag brukar oftast inte klippa bort när jag spelar detta. Att jag klippa bort är liksom bara bevis på att det är dåligt liksom, tycker jag. Att jag känner mig dålig, jag måste klippa bort. Som all the fail jag klippa bort, all the fail jag klippa bort liksom. Klippa bort för mig så visar jag att det är dåligt för att jag failar hela tiden liksom. Där är facklan så dit går vi. Vänta. Ska vi gå tillbaka för att sova då? Nu har jag zombie, nu vill jag bort härifrån. Där är fackla. Var är jag? Går jag rätt nu? Tror jag. Hoppas jag. Så. Det blir aldrig normalt på något sätt. Varför springer jag det här hållet egentligen? Kan jag egentligen bara springa rakt fram? Eller alltså. Runt om liksom, så det var höga block. Det man inte vill möta nu är ju en zombie. Se vad det här går. Vänder, lol vad mörkt vi gör. Du går ut från de här facklarna. Bara bort. Jävla helvete! Alltså nu bryr jag mig faktiskt inte. Ni kan ju gissa hur rädd jag faktiskt blev där alltså. Räddare än vad ni trodde att jag blev. Kunna sova. Åh. Monsters nearby, fuck you. Vad fan? Det sker då. Nu kör vi. Fan. Var? Där! Fan, de träffar ju alltid de jävla skeletten alltså. Jag får en jävla skelettjävel. Tror du är tuff eller? Ja? Tror du är tuff eller? Sådär ja. Ska vi se om jag kan sova nu. Hej, som är där. Överallt. Jag testar nu ändå. Fan, måste de alltid vara nära? Var är du?
Yzania på den här sidan. Nu testar vi. Fort, innan han kommer tillbaka. Oj, jag råkar lägga ut den där. Se vad vi får den här gången. Ser jag ju att vi får få ner. Spindlar och sånt kommer inte kunna attackera mig nu, tror jag. Därför kommer jag attackera dem. Jag behöver deras saker. Han kan ju ha en pil i huvudet. Kolla, skuggan där. En pil i huvudet. Men alltså låter dem sprängas för att det är bra för att ge dem med gratis saker utan att behöva hugga dem. Det är snabba saker. Yay. Egentligen så behövs inte jord, men det kan ju vara bra att ha. Alltså nu kommer det här avsnittet bli väldigt konstigt. Det finns liksom ingenting att göra i oss. Jag hittar inte det jag vill ha. Kan vi lägga till det snabbt nu innan. Innan det är kört. Innan vi klipper blir för långt. Innan avsnittet blir för långt. Så kan vi göra så här att vi bestämmer oss att bygga någonting till huset. Och jag tycker att vi ska bygga Watchtower. När jag står och skjuter zombies och sånt där. Bara för att få lite XP. Så kan jag först bara bygga det då. Jag behöver trä. Så jag kan gå snabbt gå och hugga ner träd lite grann. Vi behöver inte mycket, vi behöver lite grann. Det finns träd där borta som jag kan ta här. Det går lite fortare tycker jag. Så ja, förhoppningsvis så syns ni, ser inte ni gröna eller rosa. Eller lila mera i vidklippet. Gör ni det så får ni gärna se till. För jag vet inte om man kommer kunna se detta. Men jag har liksom nästan en vecka om jag löser det. För det var en fredag när jag spelade in det. Fredag då. Alltså fredag. Det är det nu liksom. Och det är liksom en vecka och tre dagar innan jag ska vara upplagt upp. Så det kommer jag hinna. Definitivt. Men vi får se om det går bra. Det går bra. Det kommer alltid gå bra, men det kan ju alltid gå mindre bra. Men det blir alltid okej. Okay. Grejen är att jag kan ju inte se om det är så i videon. Eftersom att det är ju ändå så på min skärm hela tiden. Så kan jag inte se om det faktiskt är så i videon. Eftersom att min skärm är själv så. Så jag kommer ju kunna se det sen. Jag kan i och för sig göra så att jag skickar över den här videon till min Mac. För att se på den bara där. Nu kan vi lägga tillbaka. Nu har vi faktiskt fått lite mat i och för sig, så vi kan börja med att göra maten. Vi kan ta bort hälften därifrån, så kan vi lägga in kycklingar. Så, där. Nu har jag ingen sån, men vi behöver det. Och det är för att vi ska göra stege. Så vi kan ju börja med att göra det. Så kan vi börja med att göra 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det ska vara tillräckligt för det steg jag behöver. 1, 2, 3. Så då har vi 9 stegar. Det behövs kanske fler, jag vet inte. Men vi kan ju börja med att göra trappan upp då. Jag tycker att det ska vara en trappa. Det kan ju liksom vara trappa på utsidan. Det kan också vara en trappa på insidan, men utsidan låter bättre. Utan låter bättre, så vi kan börja med att hugga ner lite grann. Croucha ut, och så kan vi börja med att sätta dit lite grann sånt här. Lägger den så pang. Och det är för att det ska ha stegar och inte såna. Vi kan ta stegen här. Har vi nog. Ja, här har vi såna ju. Det är bra, för det behöver vi just nu. Så det vi kan börja med att göra är att vi kan börja lägga ut stegen här då. Så vi lägger ut den där. Så lägger vi ut den där, så lägger den där, så lägger vi ut den där, sådär. Så kan vi lägga ut
tända. Så går vi bara liksom ut härifrån. Vi kan liksom kanske hoppa upp där. Det kan vi nog inte. Nej, det gör vi nog inte. Det kan vi inte. Zombiesarna kan inte komma upp på taket här. Men jag kan ändå göra ett räcke ändå. Vilket skulle kunna vara bra att använda ett räcke. Som man träräcke här längs med. Så man slipper ramla ner. För det kan vara ju irriterande. Det är ju liksom inte jättedåligt. Alltså man skadar sig ju inte så jättemycket av det. Men det kan ju till slut bli ganska irriterande. 1, 2, 3. Gör vi sådana. Så ska vi göra. Jag tror det är 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och så ska det vara 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Där. Nu är den liksom i jungle fence. Vilket kommer se lite weird ut kanske. Men nu ska vi ta oss ner. Nu ska jag se lite grann, men ser samma. Tar vi bort det. Tar vi bort den under hela tiden. Så. Kan vi inte ta oss där emellan, va? Kan vi ta oss där emellan så är det lite irriterande. Testar och skadar sig nog inte lika mycket av det ändå. Så. Jo, det är klart vi kan. Fan. Vi får se. Jag kan göra mer av den då. Så se snabbt om vi kan. Där har vi ju till och med mer. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Ja, vi har en där. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så 4. Jag har 4. Jag ska. Noll. Ligger vi snabbt ut. Där. Nej, vad fan håller du på med? Vi snabbt ut. Där. Där. Och där. Sådär, sådär, sådär. Sådär, sådär. Kan jag hoppa över där, va? Ska vi så? Ja. Ska jag ta dem där, eller? Det var väl om jag inte skulle ta. Då är det klart där. Då gör vi så. Bara man inte ramlar ner liksom, för det är det som är det dåliga med ramlar ner. Man vill ju inte det. Nej, förresten vi lägger in sådana och ser vi mer. Det och det. Och så har man tillräckligt med rutten fläsk så liksom då skadas man inte av det. Men har man bara lite grann då kan man skadas. Så vi mäter upp mitten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och det antar jag att det är en fyrkant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2. Ska vi lägga den där. Så 1, 2 lägger vi den där. Och så gör vi så. Så. Det där ser faktiskt i och för sig lite litet ut. Så vi kan börja med att tugga ner igen. Lägger vi faktiskt ut så att det är så stort stället. Kan vi göra ganska stort watchtower. Snabbt tycker jag ner de här blocken. Det här kan ju bli lite svårt. Så jag kan faktiskt göra så här. 1, 2, 3. Fyra så jag höjer den. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Långsamt. Två, tre. Kan vi göra ett rumma liksom? 1, 2, 3. 2, 1, 2. Så kan man liksom göra ingång där. Det här ska det vara 1, 2, 3. 2, 3. 2, 3. Har vi inte mer? Shit.
inte duga med sådana. Det tar för lång tid. Va? Var är den? Nej, Square. Vad är handen? Lol. Jag var van vid dubbelhandad i Minecraft liksom. Man kollar liksom aldrig på vänster hand liksom ändå. Men liksom man är ju inte van vid det. Jag ska snabbt sova. Innan det faktiskt blir själva natt. Då zombiesarna kommer fram. Så jag kan få mina ben lite mer bekvämare. Ni kanske undrar, vad spelas detta in? Kan du få faktiskt gissa i beskrivningen? Jag har inte säga det. Ni får gissa i beskrivningen vad detta spelas in. Ni vill veta så får ni gissa i beskrivningen. Eller säga. Ni får gissa i... kommentarerna, vad fan detta spelas in. För jag är inte hemma hos mig själv. Men det vet ju vad jag är faktiskt ändå. Nej, jag har faktiskt inte lagt upp mitt schema. Jag har ett schema, kanske ni redan vet om. Eller de flesta vet om det. Så att de flesta är mina klasskompisar som Robert och Adrian. Rob Alex Polsk-svensk. Och Roboman. Eller Super Roblink heter han. Ja, sådär ja. Super Roblink. Så det vi gör då är att vi gör en steg uppåt. Så. Det vi kan göra, kan man skjuta igenom sån vass? Alltså det ska inte vara vass utan kan man skjuta igenom det? Kan man gå igenom det? Ja, det kan man. Göra mer sånt. Det här räcker nog perfekt. Vad gör jag? Lol. Springer runt hit. Jag tror jag bara gör så här faktiskt ändå. Jag kan liksom stå här och liksom kolla ner ändå. Det här är liksom bara om jag vill liksom skydda mig själv igen. Det här är liksom lite mer skydd typ. Ett får. Annars så, ja det kanske blir snyggare så faktiskt. Kolla. Det kan nog bli snyggare så. Om man ska göra det riktigt coolt då alltså. En... Jag gör en extra för säkerhets skull. Sådär. Nu kanske inte det är tillräckligt om man ser det så, men... Vi får se hur det ser ut. Det kanske blir bra. Alla vet ju hur slott ser ut ju. Så vi får se om det funkar. Det här kan vi ju spara till en liten hage sen till en häst i alla fall. Ifall man skulle vilja ha en häst. Och skulle jag vilja ha en häst så kan jag ju leta efter en sådär. Det är inte så jäkla enkelt en jävla häst bit ut i ingenstans liksom. Det där var felbaserat faktiskt. Så vi kan testa göra så här istället. Den kan vi lägga där så lägger vi det så. Så lägger vi det så. Så och så. Och så och så och så. Så. Lägger vi den där. En, två, tre, fyra, fem, jag behöver en, två, tre till. Jag kan ta mer än det ändå. Så.
Så detta är då uppdraget istället. Alltså ibland så ångrar jag uppdragen. Jag får fan inte skicka med en uppdrag, vilket jag tycker är dåligt. Jag vill gärna ha att ni ska skicka uppdrag. Så Robert, i den här videon, när du ser den här videon, vill jag att du ska skicka med ett uppdrag. Du ska gå ner till kommentarfältet om du vill. Och så får ni gärna skriva vad du vill att jag ska göra för uppdrag. Det kan vara allt mellan att bygga stall till att liksom göra en farm. Farm är redan på listan, stall inte än. Du kan liksom ge mig en idé, gå till Nether, var som helst. Ja, jag tar gärna an vilka uppdrag som helst, bara de är tillgängliga just för den episoden. Jag skriver gärna ner förslag, får ner. Du får gärna komma med många förslag, Robert. För det är väldigt svårt att hitta på idéer, liksom det gör jag när jag börjar spela in, då hittar jag på idén. Det var så jag kände mig inspirerad till att göra det. Ibland så är det jättesvårt för mig att hitta på en idé bara sådär. Ni kan ju nästan förstå det, att det är jättesvårt för mig att hitta på idéer. Sen bara sådär egentligen. Det här är lite mer skydd. Det är också bra att ha lite extra skydd. Jo, nu ser det ut ovanför. Måste bara kolla. Om det här ser fan fett nice ut alltså. Det här ser bara, det här ser riktigt nice ut alltså. Det här ser riktigt nice ut. Det ser riktigt bra ut. Sen skulle man faktiskt kunna liksom bygga här ute i kanten också. Typ här. Ute i kanterna. Vi köper det. Så, men då antar jag väl att själva uppdraget egentligen är väl slut. Jag tycker att det ser lite weird ut att det liksom är bara på en sida. Så vi tar båda alla sidorna förutom en då. Vilket är den. Här kan man liksom lägga i kistor och sånt. Vilket jag tycker är bra om man skulle kunna göra det. Så kan vi väl göra en snabb hage nu. För att vi skulle få stall. Eller skulle få ett djur. Så det är alltid bra att ha en hage tillgänglig. Så jag tänker att om man typ hugger ner detta lite fort liksom. Nu har ingen spade så. Nu skiter jag i. Man kan avla spår också. Men det blir svårt för vi vet inte vad de äter och sådär. Rakt på saken, vi vet inte exakt vad de äter så. Jag kan fort göra en inhängning av någonting. Lol. Någonting lol. Antar jag att det ska betyda någonting kul då. Nej, jag ska. Så vi kan börja med att göra hagen här då. Hur många som har jag kvar? Jag har 19 så det är ju sjukt. Det är sjukt stor men det blir en sjukt nice ändå. Där kan vi nog göra en dörr men vi gör så här så länge. Ska vi bara hoppa in så kan vi hoppa in så. De kommer nog inte kunna. Okej, nu är jag faktiskt fast. Men de kommer nog inte kunna till slut hoppa ut liksom ändå. Kan jag lägga en steg där på? Nej, det kan jag inte. Kan djur klättra stegar? Jag skulle faktiskt kunna göra så. Göra så. Så måste de liksom gå runt så för att kunna komma över. För jag kan ju bara göra så kommer jag in. Jag så på båda bara för det är kul. Eller ska vi göra det lite mer svårt för dem att komma ut? Alltså vi vet att det ser ganska fult ut. Men utseende har ingen betydelse. Utseendet har ingen betydelse. Det är bara så att de inte råkar komma ut. Men nu har jag ingenting där så. Det är bara en liten där tag så. Där har vi den. Så vi kan ju faktiskt göra så här att vi säger tack så mycket för att kolla på den videon och hoppas vi ses i nästa video. Och som alltid, stay awesome.